Där. Så rätt. Så måste de ta drivning. Bra. Bra, bra. KG är ju en av de här riktiga hästkarlarna som knappt finns längre. Som har en kunskap som sträcker sig från den unga hästen liksom hela spannet. Och han kan dressyr, han kan hoppning, han kan körning, han kan tömkörning. KG har en kommunikation med hästen som inte alla kan förstå. Ja, där är du lite med lätt ridning. Jag vill att du gör det med skänken. Så där ja. Han kan häst, liksom utan och innan. Han kan se på vad en häst behöver. Om det är en häst som krånglar och stannar så kan han hitta vägar för att få dem att fungera. Och han kan få en häst som jobbar i dressyren och fullkomligt dansar fram. Han är helt fantastisk på och få fram det bästa ur hästarna. Det är för att du rider fel i galopp. Okay. Så ser jag åt dem det. Ja. För du måste få en bärig galopp. Ja. Jag underhåller med sätet och för hårt. Han vill inte korta sig. Va? Nej. Så att han måste få chansen att förstå det bättre. Mm. När han kommer att ha träningar. Då kan han ha liksom, först har han liksom 8 tömkörningar. Och då springer han efter dem när det rider sig och tömkör 8 hästar. Det är jättejobbigt. Sen har han liksom 4 dressyrelever. Sen har han 2 markarbeten och så har han 3 hoppkurser. Alltså han kan jobba liksom, han kan jobba hur länge som helst. Han kan jobba 10-11 timmar. Och han är ändå inte särskilt ung längre. I ridhuset när det är kallt. Så här, han är helt otrolig. Det skulle alla unga ridlärare som bara vill jobba 10 timmar i veckan se. Många vill jobba lika mycket i veckan som han jobbar per dag. Och lika engagerad i allihopa och lika duktig med allihopa. Även den sista och den första. Snygg häst i alla fall. Ja, det är alltid något. Alltid något? Ja, precis. Men det har varit väldigt hopplöst faktiskt. Ja. Hopp. Hon har mycket nerv eller liksom. Hon är helt. Mm. Men vi rör på henne lite för att se vad hon gör. Ja. Och varför. Ska jag ta tecket? Jättegärna. Mm. Så du ska nästan som en tennisboll här under byxorna så att du känner att du kommer upp på sittbenen. Kommer du i trav, får jag se. Håller du kvar innertygen? Vrid om händerna så du har tummen på tygen. Flytta in dig i mitten i sadeln och gå ner i fötterna lite till. Så ja. Där är bra. Lite mer skänkel på den. Lite till. Lite mer skänkel ändå. Får den att ta i bakbenen lite mer utan att du lättar på handen. Bra, nu kan du minska lite. Då går du ner i fötterna när du minskar. Så, ja, bra. Rätt så. Kommer in på lite mindre volt. Tänker lite kortare galoppsprång. Gå ner i fötterna. Håll i den på innertygen. Så ja, bara fortsätt. Lätta inte så mycket på innertygen. Kan du gå fram lite med båda händerna. Gå ner i fötterna. Gå ner. Så istället. Så använd vaden istället för i fötterna. Så ja, så gör du halt. Håller du kvar på innertygen. Så. Klappa ner. Tidigare så accepterade hon inte att man liksom tog tag i henne. Nej, jag ser att du har ju haft för lite kontakt. Okej. Okay. Du måste ha mer kontakt. Nu okay. Går hon ju. Ja. Och det är då hon har tagit över, menar du? Liksom, för att jag har haft för lite kontakt. Ja, visst. Okej. Okay. Det blir förvirrigt. Nej. Kan du rida ett varv till? Håll kvar innertygen. Där ja, så ja. Nej, bra. Ja.
Ja. Jag kan inte se mycket spänning i den här. Är den spänd nu? Nej, nu känns det bra. Va? Nej, nu känns det väldigt bra. Ja. För nu måste du komma till ridning, va? För nu finns det liksom ingenting som kan ta emot. Nej. Nej, det finns det inte. Okay. Utan när de är klara så är de klara, va? Ja. Så är det med det. Ja. Ja, har du några mer frågor till mig? Nej. Jag är alldeles salig nu, så att det är jättebra. Det? Ja. Alltså det räcker att han tar i en töm när han tömkör. Så håller han i tömmen och så börjar hästen dansa. Så att han, jag tror inte att han alltid riktigt vet vad han gör. Men han läser av människor och djur på ett otroligt sätt. Och han har det så välutvecklat. Jag hade lite problem med min bonsai då, som är ju ganska aktuell nu och gått väldigt bra. Men för ett par år sedan så kände jag att han blev väldigt stor för mig. Det är en stor häst och jag rådde inte riktigt på honom. Och jag kom i lite dragkamp, vilket hästen tyckte var obehagligt. Han blev inte tillfreds när man tog honom i munnen och ändå kände jag att jag var tvungen att göra det. Och då tog jag hjälp av KG här på Runsten. Och ja, han löste det faktiskt. Vad var han här gjorde då? Ja, det är jättesvårt att säga, för det är sånt där som bara sitter i fingrarna på honom eller i huvudet på honom, så att han ser och kan säga nu innerskänkel, nu yttertygel, nu gör så nu, lägg skänken så nu, lätta nu. Det gäller ju att ge sig hän som ryttare då, att lita på det han säger, för ibland kanske det känns som att nej, men det kommer inte bli bra, förstår du väl. Och så bara, ja, nej, men det blev det ju. Och så liksom känner man att man hittar rätt. Så man kan säga att det gör han lite. Han rider ju med sitt öga från marken. Så rider han hästen via mig. En sak hos honom som jag tycker också man måste ta fram, som är fantastisk, det är att han aldrig slutar att vara intresserad av att lära sig. Så fort det kommer nya rön och nya tendenser inom ridningen, så har han läst in det och varit och kollat av och testat av och ser hur man ska använda sig av det och sådana saker. Det är väldigt många äldre tränare som slår sig till ro och tycker att ja, så här har vi alltid gjort. Men Kalle är med i utvecklingen precis hela tiden. Jag har under ett par års tid tränat väldigt mycket thaiboxning. Och då i kampsporten så jobbar man mycket med att låsa den inre bukmuskulaturen för att få en bra balans och bli stark i kroppen. Så jag tog med Kalle till boxningslokalen så jag fick prata och träffa den här tränaren då. Och Kalle blev så här, ja men det är det här som jag har velat kunna säga men inte kunnat sätta ord på. Och så använde både han och jag det här parallellt med att vi såg till att ryttarna låste den här bukmuskulaturen när de red in mot hinder och jobbade på det sättet. Vilket gjorde att ryttarna hamnade i en bättre balans och inte blev fladdriga och for omkring. Och det är typiskt en sån sak. En annan tränare sagt, nej, inte tänker jag gå dit. Men han hängde på, lyssnade och plockade ur någonting där, va? Alltså man har ju lärt sig med åren att man har lite olika knep som gör att om jag gör den här saken så ändrar sig hästen så mycket så ryttaren säger, oh ja, nu känns det mycket bättre. Mm. Och det är en aha-upplevelse för ryttaren som gör att ryttaren gör ju inte så mycket fel utan det blir ju ganska rätt. Och då säger hästen, ja, det här känns jättebra. Men det är ju den då. Sen ska det gå vidare. Det är då problemen kommer. Och så säger jag, ja men då är det samma problem. Och då kanske jag kan göra någon annan variant till förbättring. Men om inte de här två förbättringar sker, då är det ju ganska svårt. Va? För antingen byter ju ryttaren tränare eller så går den med på allt vad jag säger och backar av lite och säger att det här måste fungera först. Och fungerar inte det här först,
ja, då är det en liten möjlighet att det går framåt. Så är det. Det kan man säga. Så många tips och råd och man kan göra på olika sätt. Om inte det faller in, då är det svårt. Tänk när jag hade ridskolan i Varberg. Då fick jag en kille från Marocko. Och han hade jobbat med kameler. Och han tog ut hästarna 4 och 4 i stort sett. Han plockade med sig en 8 hästar på en gång. Och han hade full koll på dem. Och ordning och reda och ut i hagen med dem. Och tog bara några minuter för något. Och sen så tog han, när han tog in dem, så tog han in dem. Och så släppte han dem i dörren. Och så höll han på. Ja, hit och dit och så. Och hästarna gick in där de skulle. Men sen slutade han. Så skulle han... Ja, så kom det. Han och jag skulle göra likadant. Det var hästar över hela industriområdet. Ja. Så en del har ju den där... Hans bästa gren är att han förstår hästen, och det behöver man i alla grenar. Grundridningen är ju precis samma sak i både dressyr, hoppning och fälttävlan. Han kan ju grunderna, och sen är det ju bara att man specialiserar sig på slutet i olika riktningar. Nu kan han också dem, men han är otroligt duktig på det här med grundarbetet, och det är ju någonting som man kanske i nutid har tappat bort lite grann. Det här med grunderna och grundridningen och det som ligger till grund för allting. Det går liksom inte att hoppa över. Det är ungefär som att med hästar så hoppar man över lekskolan och lågstadiet och mellanstadiet. Och så hoppar man direkt in på högstadiet. Det är där de flesta tycker att det är lite coolare att vara. Men det funkar oftast inte. Kanske funkar ett par veckor, men sen är det bara att börja om. Och han kan hela, han kan alla bitar i alla grenar. Och det gör honom nog rätt unik idag. Jag har ett problem med att du har bettet så lågt. Höj 2 hål. Så att du får bettet upp i munnen. Jag tror att den blir lugnare då. Höj 2 hål. Jag får se. Jag kan hjälpa. Han håller kvar lite mer. Här ja. Läng inte tyg. Höj handen upp mot Martin Gall. Så istället, ja. Där, ja. Bra. Kan du komma i galopp? Ja, men inte mer tyg istället för att backa med hela galoppen. Ja, där ska du ha det. Jag hade ett fullblod som heter Radar Speed som var helt galen. Jag tog in fullblod från galoppen och så köpte de billigt och så försökte jag rida till dem och sälja dem dyrare. Och jag klarade inte riktigt av den där och den bara skenade runt med mig. Och då tog han en skruv och satte under nosgrimman. Så att hästen såg den där skruven. Det var inte hårt eller någonting, men hästen såg den där skruven och satte under nosgrimman. Och då gick hästen lite stadigt på tygen och sen blev hästen lugn. Det fanns inte något problem som inte KG kunde lösa. Utan då bara, vad hästen än gjorde, någon stanna eller rev eller någonting, så hittade han alltid lösningar. Så att, och det tror jag med, jag kan ta fram gamla KG-lösningar i huvudet liksom. Och, ja, men det kan vi prova, det kan vi prova. Och man måste alltid pröva sig fram. Det fanns alltid en lösning, inget fall var omöjligt. Så där ja, så du hittar takten i honom. Lätta lite på yttertömmen. Vänd in ansiktet, möt med pisken lite. Duktig du är. Jag vill att du har lite längre tömmen då, tror jag. Och att du rör dig lite mer i cirkel. Han upplever dig för passiv, tror jag. Spjärna inte för mycket yttre bara, utan... Och så driv på lite bara försiktigt. Och så innertöm. Så, det räcker. Så är jag. Där! Så, nu! Där kommer han upp av sig själv, ser du? Han har en fantastisk förmåga att kunna få hästarna att fungera på ett bra sätt. Och det är många framgångsrika ryttare i olika discipliner som har tagit hjälp av honom när det har krånglat och när det har blivit problem. Vilket han inte har fått någon cred för, tycker jag. Och det är väldigt synd. För det... Jag tror många som har missat vilken fantastisk hästkar han är. Va? Kave, vad bra det här. Bra. Kan du lägga ner? Släpper ut halsen helt. Par decimeter. Så ja. Så där ja. Så att du känner att hon bär sig själv så.
Tränaren tränar ju eleven och eleven tränar ju hästen. Så att om eleven gör för mycket fel, ja, då blir ju inte hästen bättre. Men om du är också en bra tränare som gör rätt, så är det klart att då blir ju hästen mycket, mycket bättre. KG är ju en av de få gamla äkta hästkarlarna. Och det är ju ett sånt där utdöende släkte. De som har liksom med sig hästeriet ända från vaggan och sen flera generationer tillbaka. Som har i händerna, som kan se på en häst hur den mår. Som kan se sjukdomar, de kan se hur de ska träna dem, hur de ska gå. Som kan läsa av hästar. Och den typen av gamla hästkarlar eller hästkvinnor, de håller på att dö ut idag. Så att det är väldigt viktigt att de här personerna hinner verkligen förmedla sina kunskaper till nästa generation. Det är KG och det är några till och de börjar bli rätt så gamla nu och det är väldigt ont om dem på den unga sidan.